Tja allihopa, välkommen till en helt ny video. Nu är det dags igen och i den här videon så tänkte jag vi kör en liten sån här påskedition. Jag har köpt ett påskägg, du vet så stort, alltså det största på Ica. Och sen har jag köpt massa godis, du vet så här, chips och typ så här, dricka och allting. Vi ska lägga ner påskägget. Sen ska jag överraska min syster, eller såhär, hon ska få leta efter det. Jag ska bara fråga fisket emellan. Sen ska hon få leta efter det. Och nu är det dagen innan hon kom hit. För att idag är torsdag, imorgon är fredag, jag ska jobba imorgon. Så att efter jobb imorgon så kommer jag åka och hämta henne. Och så åker vi hit så får hon leta efter ägget helt enkelt. Men jag tänkte visa vad jag har köpt nu. Får ni se vad mycket gott det finns. Här är påskägget och kolla hur stort det är om man jämför med handen, alltså shit. Här har vi lite drickor också. Jag tänkte vi öppnar det här, får ni se vad som finns här i. Kolla, här är fixat lite chips. Hon gillar saker med onion, så blir det. Sen har vi en liten dip till det. Sen har vi lite såna cheese doodles, ostbågar. Och sen har vi ostbollar, så att då kan man välja vilken man vill ha. Sen kör vi, oh jävlar, och sen kör vi en liten påse godis här. Lite allt möjligt. Hon gillar sura godis här. Så då har jag köpt gott och blandat. Supersur. Kolla vad nice. Och sen har vi också såna här. Crazy face. De här ska vara riktigt, riktigt sura. Och sen kör vi... Ja, det här är fan också sura. Kolla. Nice. Hoppas de är goda. Och sen kör vi en liten klassisk Marabou. Och lite nice kexchoklad. Så kan hon bjuda mig också. Och såklart, ja, hon gillar Sprite, så då blir det Sprite. Och sen en cola vanilj, tänkte jag. Hon har inte druckit det, tror jag, så att då blir det kul att testa det. Så nu ska vi packa in allting i ägget och sen gömma ägget. Kolla, nu har jag packat in allting i ägget. Där har vi sista ingrediensen. Kuspåsen. Och så på med locket. Wow. Det blir asbra. Jag skulle hitta den, bara jämställd. Jag vet inte riktigt vart. Jag ska bara stänga här. Jag vet inte riktigt vart jag ska gömma ägget, alltså, för det finns inte så jättemycket bra gömställen. Jag tänkte så här. Bakom gardinen här. Om man lägger det här snyggt. Eller typ bakom soffan eller någonting. Ja, hur som helst så... Jag tror att jag kommer hitta bra gömställen, men... Som sagt, vi ses sen imorgon när jag hämtar det efter jobbet. Så. Och då är det fan långhelg, då är det påskhelg. Fan nice. Då kör vi, då ses vi då. Tjo! Tja igen, och nu är det fan äntligen fredag, slutat jobba. Nu är fan ledig 3 dagar. Mm, nice, nice. Nu är jag hemma vid Ellen, eller mitt gamla hem. Dybeck, Dybeck, hashtag, hashtag, represent. Nu ska vi in och hämta henne. Sen drar vi hem och ska hon få leta efter det påskägget som vi snackade om förut. Så att, nu kör vi. Här är min bil. Här är Ellens bil. Oh, jävlar vilken nice fälgar. Shit, shit, shit. Ja du. Nu kör vi. Kom igen nu, kom igen. Kom igen. Är de inte hemma eller? Hur nu? Jag kan inte inbrotta någon när jag är hemma. Hallå? Ser du var den blänker? Du är med på YouTube. Ser du var den blänker? Du ska säga till YouTube. Audi A3 är grymma. Ja. Där är Ellens bil. Där borta är min bil. Oj, oj, oj. Nice. Nu är vi hemma. Här nu. Nu ska vi gå upp och hämta Ellen. Kolla vad hon gör. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Vad händer? Ska du följa med hem och leta efter påskägg? Är du med på YouTube? Nej. Hon verkar vara trött idag, eller? Är du trött?
Den har legat där hela dagen. Ja, det är dags nu, det är dags. Vi vill ju se när du letar till ett påskägg. Ah, ja, vi ses väl sen när det är dags, eller hur? Ja, jag har snott Simon kamera. Är det gott för det här nu? Vi har varit ute nu. Jag tänkte göra det, men... Nej, men stäng nu, stäng nu. Du måste vara din här. Tvätta händerna bara. Ellen, ah, är du klar precis nu? Ja. Timing. Men du är... Fågel, fisk eller mittemellan? Nu kör vi, nu kör vi. Du får välja. Eller det är så här, det är en ledtråd liksom. Fågel, fisk eller mittemellan? Fågel. Jag har gömt ett påskägg som du ska leta efter. Ja. Så nu får du gå runt i lägenheten. Läs efter påskägg. Jag tänkte att vi skulle ta händerna när du skulle ta fram. Ja, bara en liten luring så att du skulle inte se någonting. Men nu kör vi. Nu bara leta. Woohoo. Mm-hmm. Det är inte ett berg, för det finns ju många. Ja, det är inte det där ägget. Det är inte det här ägget. Det här är lite... Det är lite större än det faktiskt. Det är ett ben där under. Är det ett ben där under? Ja, det är ett ben till bänken. Jag tror den har ramlat. Jag ska ju sitta i mitten. Har du hittat det? Nej men, bakom gardinen. Vad stort där. Påskägg. Den är tung ju. Tung. Sätt dig i soffan och sen kan du öppna. Se vad det är. Någonting. Här är bara ljus också. Wow. Kolla, nice. Det är det största ägget på ägget. Kolla, nice. Tack så mycket. Yeah. Det är glad påsk förresten, glad påsk. Men jag har ju ingenting till er. Eller jag bestämde faktiskt vad ni skulle. Så. Kolla, ja. Vad Marabou, chipspåse. Dippen, ja. Jag har gräddfil i kylskåpet som du kan få också. Den kan du vilja inte lägga där i liksom. Tack så jättemycket. Ja, kika. Yeah. Det är bra, det är bra. Wow, massa grejer. Sen fick du dricka där också, ser du? Mm. Det gillar Sprite, sen tänkte jag cola vanilj. Det har du inte testat, va? Nej, men jag såg att ni använde den i cola. Ja, precis. Cola kärlen som ni gjorde. Så det här är nice grejer.
Men nu ska vi fan laga tacos, tycker jag. Vi har ju varit precis vart det handlade och kom hem från och handlat. När vi var på väg hem i bilen så stannade vi och gick och köpte tacos. Också så att... Ja, vi har lagt fram köttfärs när jag väntar på att han ska finna bara sen... Nej, köttfärs. Det är nice, det är nice. Men sen... ja, ska vi försöka tacos för fett hunger. Klockan är typ såhär... Halv sju redan där. Tiden går så snabbt när det är ljus, jag fattar inte. Men det är nice i alla fall. Men... ja, det var väl alltså den här videon. Nu har hon öppnat sin till påskägg. Men tack för att ni kollade på den här videon. Och lämna en like om ni tyckte om det. Tryck på prenumerera så kanske vi ses nästa gång. Eller hur? Ja. Tjo! Hejdå!